Då sätter vi igång med frågestund del 1. Och första frågan. En bästis eller flera kompisar? Flera kompisar hade jag valt. iPhone eller Android? iPhone. Sura eller salta godisar? Salta. Vad har du förväntningar på år 2013? Ja, att det ska bli ett bra och roligt år. Vad fick jag börja blogga? Jag gillar att skriva och så vill man ju dela med sig av tips och så. Vad ska du föredra? Stum eller död? Stum. Vad fick jag börja blogga? Svara inte nästa. Jo, det. Vad är din favoritmat? Tacos eller fritas? Om du hade en superkraft på en dag, vad skulle det vara? Att kunna flyga. Då skulle jag flugit utomlands och stanna. Favoritklädesaffär? Många, men några av dem, till exempel H&M, Big Book, Gina, New Yorker, Zara och Woods. Bästa skönhetstips? Ja, acne filler, om ni har hört talas om det. Det är, ja, om man har till exempel problem med finnar kanske, så tar man det och det är som en ansiktsmask. Det gör lite ont, men vad gör man inte för att se bra? 3 måsten i garderoben, kan lägga upp sig. Hur länge har du och din pojkvän varit tillsammans? 13 månader på torsdag. Hur gammal är du? 15, jag fyller 16 om mindre månad. Justin eller One Direction? Justin i så fall. Favoritfärg? Rosa. Favoritaffär har jag såklart. En sak du inte kan leva utan. Min pojkvän, familj, vänner och släkt. Bloggar och läser. Dagligen mina närmsta vänner. Men sen brukar jag också klicka runt överallt och hitta alltid nya bloggar som jag gillar och så. Snyggaste killen du känner, min pojkvän utan att tveka. Förhållande är singel. Ja, så länge jag har Fredrik så förhållande. Vad är det viktigaste hos en kille? Att han är omtänksam och bryr sig om en. Att han är ärlig och inte ljuger eller döljer saker och gör saker bakom ens rygg och sånt. Det gillar vi inte. Fest vet myskväll. Just nu myskväll. När började du blogga? När jag var 12. Och varför började du blogga? Det har jag svarat på. Kan inte du lägga ut en video när du sminkar dig? Det vore jättekul. Jo, det kan jag. Vad tycker du om choklad? Ja, om man ska äta godis så ska det vara choklad. Cola vet Fanta. Cola. Kattunge vet hundvalp. Hundvalp. Rött hår vet brunt. Ja, båda. Det är skit. Din åsikt om mobbning? Ja, det är inte okej. Och om man är utsatt för det så kan man alltid snacka med någon vuxen som har hjälp med det. Och tycker du min blogg är fin? Och mitt svar till dig Miranda är att min blogg är superfin. Så ja, det var frågestunden del 1.